I det här klippet ska vi titta på hur man kan lösa vissa trigonometriska ekvationer genom att antingen faktorisera dem, eller omforma dem med hjälp av formler, eller göra någon substitution. Men vi börjar här med att titta på hur man kan lösa dem när man faktoriserar. Så här har vi en ekvation från matte 2. 4x² minus x, och det är lika med 0. Och vi ser här att vi har en gemensam faktor i bägge termerna, alltså x. Så vi kan ta och bryta ut x här. Så vi får då x gånger 4x minus 1, och det är lika med 0. Och här kan vi då köra nollproduktmetoden, det vill säga att antingen så måste den här faktorn vara lika med 0, eller så måste den där faktorn vara lika med 0, för att produkten ska vara lika med 0. Har du två tal gånger varandra så måste antingen den ena faktorn vara 0, eller den andra faktorn vara 0. Och så tar man då fram det x-värde här i parentesen som gör att den faktorn är lika med 0. Och så får man då lösningarna, för att den första är självklar, x är lika med 0. Liknande kan man göra här när vi har en del trigonometriska ekvationer. Så låt säga att vi har 5 cos² x minus cos x är lika med 0. Kom ihåg här att cos² x, det är alltså cos x och sen upphöjt till 2. Okej, så här har vi alltså också en gemensam faktor i cos x. Så vi kan ta och bryta ut cos x, och då får vi 5 cos x minus 1, och det är lika med 0. Och då får vi att den ena faktorn, ja, den är ju cos x, och antingen ska den vara lika med 0, eller så ska den här parentesen vara lika med 0. Det vill säga 5 cos x minus 1 ska vara lika med 0. Och då kan vi ta och lösa dem separat. Så vi har fall 1, det är när cos x är lika med 0. Cos x lika med 0. Och fall 2, det är när 5 cos x minus 1 är lika med 0. Så 5 cos x minus 1 är lika med 0. Och jag kommer inte lösa bägge ekvationerna här, men om vi tar då till exempel plus 1 där, så får vi att 5 cos x är lika med 1. Och sen så tar vi och delar på 5 på bägge sidor. Och då får vi att cos x är lika med 1/5. Och sen så löser vi den här på vanligt sätt. Och den kan vi också lösa på vanligt sätt. Och då är alltså lösningarna till den här ekvationen och till den här ekvationen tillsammans lösningarna till den här ursprungliga ekvationen. Nu ska vi titta på hur vi löser ekvationen 2 gånger sinus för 2x är lika med sinus för x. Och här vill jag påminna om att det finns en formel för dubbla vinkeln för sinus. Och alltid när du ser sinus eller cosinus för 2x så ska alltid den här klockan för formeln för dubbla vinkeln ringa i bakhuvudet. Så jag kan ta och skriva upp den här för sinus i alla fall. Så sinus för 2x är lika med 2 gånger sinus för x gånger cosinus för x. Så om vi då skulle ta och skriva om sinus för 2x enligt det här, ja, då skulle ekvationen omformas och den skulle se lite annorlunda ut. Så vi får då 2 gånger och sen 2 gånger sinus för x gånger cosinus för x. Så 2 gånger sin x gånger cos x. Och allt det är lika med sin för x. Okej, sen tar vi och förenklar lite. Så då får vi 4 gånger sin x gånger cos x är lika med sin x. Och sen, så om vi får över nu sinus x till andra sidan, då kommer vi ha lika med 0 här. Och då kan vi titta om vi har några gemensamma faktorer och bryta ut dem i så fall. För att eventuellt då använda nollproduktsmetoden. Så vi tar minus sinus för x på bägge sidor. Och då får vi 4 gånger sin x gånger cos x minus sin x är lika med 0. Och sen så ser vi här att vi har ju gemensam faktor i sinus x. Och då får vi vi bryter ut sin för x. Och då får vi sin x gånger 4 och så gånger cos x. Oj, där skulle det vara ett cos x. Och sen minus 1. Och det är lika med 0. Så då vet vi nu att antingen så ska sinus för x vara lika med 0. Eller så ska det här innanför parentesen vara lika med 0. Och då gör vi två olika ekvationer för att ta fram vilka x som uppfyller att det här är lika med 0 och vilka x som uppfyller att det här är lika med 0. Så för ekvation 1,
då är det bara att lösa sinus för x är lika med 0. Och ekvation 2, alltså 4 gånger cosinus för x minus 1 är lika med 0. Och sen så tar vi då plus 1 på bägge sidor. Och sen så tar vi och delar på 4. Och då får vi att cosinus för x är lika med 1/4. Och så tar vi och löser den ekvationen. Och lösningarna då tillsammans för den här ekvationen och den där ekvationen, det är alltså lösningarna då till ursprungliga ekvationen. Nu ska vi lösa ekvationen cos kvadrat x är lika med 3 gånger sinus för x minus 3. Och vi kan ju börja med att försöka liksom bryta ut och faktorisera den här. Och då måste vi ha allting på en och samma sida så att det är lika med 0. Så vi tar minus cos kvadrat x på bägge sidor. Så minus cos kvadrat x. Och då får vi, jag vänder håll på likheten, så då får vi 3 gånger sinus för x minus 3 och så minus cos kvadrat för x. Och det är lika med 0. Och vi ser här att vi har ingen liksom gemensam faktor alls. Liksom. Vi har till och med en konstant här så vi kan inte bryta ut någonting av värde för oss. Och när det är så att vi inte kan faktorisera det här, då måste vi omforma den här ekvationen så att vi inte har en blandning av sinus för x och cosinus för x. För att med de metoder som vi har nu så kommer inte vi kunna lösa den om det skulle vara till exempel då som sinus för x plus cosinus för x lika med 0. Liksom, kan vi inte faktorisera det här och det är en blandning av sinus för x och cosinus för x, då kan inte vi lösa den här ekvationen än. Så vi måste göra om det här till en ekvation med bara antingen sinus för x eller cosinus för x. Och här står det då passande nog cos kvadrat för x. Och vi vet ju att cos kvadrat för x, det är lika med 1 minus sin kvadrat för x. Så vi kan ta och skriva om den här ekvationen som 3 gånger sinus för x minus 3 och så minus 1 minus sin kvadrat för x. Och det är då lika med 0. Och sen tar vi och förenklar det här. Och då får vi 3 gånger sinus för x minus, och sen tar vi bort parentesen där, då kommer vi få minus 1, så det blir minus 4. Och sen så får vi plus sin kvadrat x. Så plus sin kvadrat x. Och det är då lika med 0. Så x där. Ja, och den här, den ser ju väldigt lik en andragradsekvation ut. För att vi har någonting här i kvadrat. Och sen så, istället för ett x här så står det ju nu sinus för x. Och sen så har vi en konstant och allting är lika med 0. Och här, när det är så, då kan vi ta och göra en substitution. Eller vi ser snarare så här, om vi skulle göra en substitution så skulle vi få en klockren andragradsekvation. Och om vi gör då substitutionen t är lika med sinus för x, då skulle det här nu stå, om vi kastar om termerna lite, då skulle det stå t i kvadrat plus 3t, t alltså är sinus för x, och sen minus 4, och det är lika med 0. Okej, och tar vi och löser den här ekvationen med till exempel PQ-formen eller kvadratkomplettering, ja då får vi att lösningen är t1 är lika med minus 4 och t2 lika med 1. Och vi vet ju nu att t, det är alltså lika med sinus för x. Så de lösningarna som vi har fått fram här, t1 och t2, det är egentligen sinus för x som är lika med minus 4 respektive 1. Och då får vi ta och lösa respektive ekvation nu. Så sinus för x är lika med minus 4 och sen 2 sinus för x är lika med 1. Men då ser vi här att eftersom vi har sinus för x lika med minus 4 och sinus för x här, det är ju mindre än eller lika med 1 och större än eller lika med minus 1. Därför så kommer den här ekvationen att sakna lösning. Så då struntar vi den. Och sen så tittar vi bara på den här ekvationen. Sinus för x är lika med 1. Och löser vi den, då kommer vi få att x är lika med 90 grader plus 1 gånger 360 grader. Där n är något heltal. N är heltal. Och det är då lösningen till den här ursprungliga ekvationen.